Och då spelar vi Glenn vet mest. Har du spelat Glenn vet mest tidigare? Nej. Nej. Det är enkelt. Jag ställer en fråga. Ja. Du svarar rätt. Och så vinner Glenn Hussein. Eftersom det är han som vet mest då. Ja, Glenn vet mest. Ja. Så är det. Ska vi köra? Ja. Kommer första frågan här då. Hur många gånger har Glenn varit gift? Då ska ni få lite alternativ här. A. 8 gånger. B. 25 gånger. Eller C. Inte ens Glenn vet det. Ja, det är C då. Det är C. Ja. Glenn, vad sa du? Ska jag vara ärlig nu? Ja, ja. Det här kan du ju. C. C, ja. Precis. Det har inte ens du koll på. Nej, så du hade rätt. Ja. Poäng till Glenn där då. Ja. Eftersom han ju vet mest. Ja. Det är inte mycket att göra åt. Ja.